Ja, det känns bra. Det börjar ju kännas lite grann som a home away from home, som de säger i USA, för att jag har fått vara med ett antal gånger och det är alltid lika fint. Det var ju oerhört omtumlande. Det var ett schakt öppnade sig i tiden. Så kändes det, att min samtid blev plötsligt väldigt, alltså den infattades i någonting mycket större. I ett förflutet och också i en framtid som blev väldigt påtaglig för mig. Ja, det tycker jag faktiskt att det gjorde, för jag blev medveten på ett annat sätt än vad jag hade varit innan. Dels om just vad jord är och vad jord betyder för vår överlevnad, att vi är så totalt beroende av att det finns jord. Och sen också att det förflutna inte är över. För det har jag tänkt på sedan dess, att det förflutna är inte borta. Det finns kvar som någon slags grund för det vi själva befinner oss i. Och det är ganska nyttigt att tänka så. Jag har ju alltid, nästan ända sedan jag var liten, de existentiella frågorna, inklusive kosmos i stort, har ju alltid fascinerat mig. Och det är därför jag har skrivit också om sånt som rymden, och det är därför jag har skrivit om Gud, för att det är de frågorna som berör mig. Så att på det viset så är ju jord och gud där också en fortsättning på saker som har rört sig i mig sedan lång, lång tid.